Det är dags att bekanta sig lite mer med svenska börsen. Jag tänker att det kan vara bra tillfälle ibland att ta ett steg tillbaka, reflektera över den fantastiska avkastning vi har haft. Och sen inte minst då om man skalar ner börsen. Vad är det för typ av bolag vi har där som ska skapa avkastning framöver? Men vi börjar med. Det här är faktiskt svenska börsens årsavkastningar hela vägen tillbaka till 1901. Och det är rätt många år och det är rätt spridda skurar hur börsen har rört sig. Vi ser här några av de absolut bästa åren. 83 hade vi ett av åren där börsen steg 67 99 precis innan bubblan sprack, där steg börsen 70 och Vi hade ytterligare några år här på 80-talet som var väldigt bra också. Men vi har också haft en del kriser. Och Det är förmodligen inte de sista vi har sett, men vi såg här 2008 då föll börsen med 40 nästan. Och Likaså 1931. Då var börsen ner 34 Så att Börsen svänger. Det vet vi. Den går både uppåt och neråt. Medianen här av alla de här årsavkastningarna den är någonstans kring 11,5 men sen vet vi ju att procent plus och negativt det jobbar lite olika. Om börsen faller 20 så måste den stiga 25 för att vara tillbaka break-even. Över lite längre tid då brukar man ju prata om sån här compounded avkastning. alltså Den genomsnittliga årliga avkastningen. Och börsen, svenska börsen har haft 9,7 Om vi kikar då tillbaka till 1901, fram tills 2020. Och Det är faktiskt en av de absolut högsta genomsnittliga årliga avkastningarna av alla börser i världen. Så att svenska börsen är ur ett historiskt perspektiv otroligt stark. Och jag vill ändå hoppas att vi kommer att vara det även framöver. Men så att svenska börsen den funkar fantastiskt. Nu är frågan då, vilka är bolagen som ska framöver lyfta oss? Och Vi har ju haft en ganska intensiv period med många nya företag in. Just nu när jag räknar ihop det så får jag det till strax under 1000 bolag på svenska börser. Börser och marknadsplatser. First North, Spotlight, NGM, Stockholmsbörsen och så vidare. Så Vi håller på knappa in på 1 000 Och Det är ganska många nya bara här första halvåret 2021. Och Bryter vi ner den på varje lista så är det First North Det är där vi hittar de allra flesta bolagen. Det är också där väldigt många av börsnoteringarna sker just nu. Nästan 400 bolag finns det på First North. Spotlight är på andra plats med 150 stycken. Och Sen då hittar vi Stockholmsbörsen med Midlarge och Small Cap. Där vi har mest, eller flest, bolag på Mid Cap och faktiskt fler Large Cap än vad vi har Small Cap-bolag idag. Och sen NGM, och du har slagit ihop både börsen och marknadsplatsen. Så det är rätt många bolag, och fler lär det säkert bli. Några trillar ju av ibland också, men just nu är det i alla fall ganska många nya företag in till börsen. Här är det lite intressant, när man bryter ner det i sektorer. Man säger ju ofta att svensk börs är mycket industri, och det stämmer. Det är den näst vanligaste sektorkategoriseringen. Men den absolut vanligaste är faktiskt hälsovård. Och är det någonting vi ska vara lite så här extra stolta över, över den svenska börsen, så är det just alla de hälsovårdsbolagen. Det här är ju vanligtvis många av de ganska små och mindre och medelstora bolagen, men de är ganska många till antalet. Vi har en väldigt stark hälsovårdssektor. En hel del av de andra nordiska länderna, deras hälsovårdsbolag kan ofta välja att notera sig även här i Sverige. Just för att det är en så pass stark marknad för den typen av bolag. Sen Industri är stort. Här hittar vi både de absolut största bolagen, hela vägen ner till ganska små, nischade, håller på med någon liten komponent kanske. Sen har vi lite IT. Vi har lite sällanköpsvaror. Finans, också en ganska stark sektor. Mycket bank, investmentbolag, fastighetsbolag framför allt. Det vi har väldigt ont om är väl energi. Eh, telekommunikation finns det inte särskilt många. Vi har ju några av de här stora, Tele2, Telia. Men sen ganska få. Och här är det ju några av de andra länderna i Norden som kanske har lite fler just på de sektorerna. Bryter vi ner det ytterligare och kikar på branscher. och Här har jag inte med allihopa, utan jag bara plockar ut då de 15 vanligaste branscherna. Så hittar vi än en gång då medicinsk utrustning. Eh, kanske vanligaste exemplet här är, Lekta, är väl det största bolaget i den branschen. Eh, men men där de infattas ju då av de här hälsovårdsbolagen. Så mycket medicinsk utveckling. Fastighetsbolag. Vi har jättemånga fastighetsbolag. Både de här jättestora som håller på att expandera och bli ännu större. Och sen hela vägen ner. Och ganska nischade. Någon sysslar med logistik, någon annan med bostäder, någon med kontor och sen däremellan. Och en hel del är ju Både A-aktier eller B-aktier. Men sen finns det några som har en noterad preferensaktie bara. Eh, eller någon annan typ av sån här D eller enfastighetsbolag. De har blivit ganska populära. Eh, det finns ett, eh, säkert två handfull av de där som är bara en fastighet börsnoterad. Så ganska många fastigheter. Sen är det biotech. Eh, och, och sen då ganska många av de här eh, IT-aktiga, lite mer SaaS eh, affärsmodells Drivna bolagen. De är ganska vanliga också på svenska börsen. En kategori som ni vet att jag gillar lite extra investmentbolag. Det är också en väldigt vanlig kategori. Och Kanske om man tillåts, en ganska så svensk kategori. Det är klart att det finns liksom investmentbolag i de andra länderna. Men vi har en ganska hög koncentration av investmentbolag. Det är många som gillar att investera i, det typet, i den typen av bolag. Eh, och det finns ganska många. Allt ifrån Investor som det största ner till några noterade på First North, eh, Spotlight och, och ännu mindre än så. Och Sen har vi då de kanske lite mer populära sektorerna, gaming och spel, betting och kasino. Där det är ganska många privata investerare som, eh, som äger. Det finns en hel del bolag även då nere på de branscherna. Det här är den svenska börsen. Vi hinner inte gå igenom alla de där tusen bolagen. Jag ska inte försöka ens rabbla upp dem i bokstavsordning, för det kan jag inte. Men det är ändå lite intressant att bara notera hur vår börs är uppbyggd. Och jag vill ändå tro att vi har ganska goda förutsättningar för att skapa en fin aktieavkastning även framöver. Min fråga till dig är, har du någon favoritbransch eller sektor, någonting du gillar lite mer? Vill du dela specifika bolag får du göra det givetvis, men kanske framför allt vilka sektorer och branscher tror du mer på framöver? Släng in i kommentarsfältet så hjälper vi varandra. Med det sagt Lycka till med investeringarna. Vi ses framöver.